2206, hur stor är ändringen i procent då hastigheten ändras från 60 till 70 km? Från 80 till 70 km i timmen. Okej, vi ska titta först på A. Vi läser A. Från 60 km i timmen till 70 km i timmen. Okej, så gamla värde är 60 km i timmen. Nya värde är 70 km i timmen. Skillnaden är 70, så tar vi 60, är lika med. Blir det 10. Förändringen. Är lika med. Skillnaden, 10 dividerat med det gamla värde 60. Så har vi en sjättedel egentligen där. Så 1 dividerat med 6. 0,1667 kanske. Och då det är cirka fortfarande. Multiplicerar det med 100 så får vi procent. Så får vi 16,7. Eller kanske 17. Jag vet inte vad det säger jag. Jag skriver här 16,7 eller 67. Men jag tror det är okej. Procent. Eller kanske er bok har skrivit. Er bok har skrivit 17%. Okej. Ska ta B. Där en annan penna. B. Från 80 till 70. Alltså den här sänks. Den här ökning. Det ska vara gamla värde. Det blir 80. Nya värde. Det blir 70 fortfarande. Så skillnaden är lika med 80. Så tar jag med 70. Det är också 10 km i timmen. Förändringen. Är lika med 10 dividerat med 8, 80, så 1 dividerat med 8, har vi en åttondel egentligen den där, och det är 0,125, det placerar vi med 100, det är 12,5%, eller jag tror i er bok har vi skrivit 13%. Okej, vi räknar på annat sätt, har vi A där nu då. Förändringsfaktor är lika med nya värde, dividerat med det gamla värde. Så får vi, nya värde är 70, dividerat med 60. Så 7 dividerat med 6, så får vi 1,167 kan vi skriva där. Multiplicerar vi med det 100%, så får vi 116,7%. Så har vi förändringen i procent alltså. Så har vi 116,7%. Så det här är med 100%. Det är hela tiden 100%. Antingen 100% kommer först, senare när förändringsfaktorn är mindre. Jag ska visa senare. Då får vi 16,7% eller 17% som ni har i annan bok. Och då tar vi B här nu då. Så har vi förändringsfaktor. Nya värde är 70 den här gången, dividerat med 80. Så 7 dividerat med 8. Så får vi 0,875. Multiplicerar vi det med 100. Multiplicerar vi med det 100%,
Så får vi 87,5%. Flytta kommatecken två gånger åt höger. Så förändringen då. Förändringen i procent. När förändringsfaktor är mindre än 100 så gör ni först 100 här. 100%. Inte samma sak som vi gjorde där i A. Så det här med 87,5%. Då får vi minskningen är 12,5%. Eller 13% som er bok har skrivit.